Handen på hjärtat. Kan vi nämna en enda privatisering som blivit bra? Har vi skolor i världsklass nu? Har Karolinska blivit vår stora stolthet? Har sjukvården blivit bättre? Har förlossningsvården blivit bättre? Och lyser lamporna starkare nu med privat el? Nej, valfriheten består främst i att bli mer eller mindre lurad. Det är klart att det finns bra privata företag i välfärden, men ofta beror det på de som jobbar där, som anstränger sig och som kämpar på trots stress, press och krav. Och det är ju inte bara verksamheter som överförs i privata händer, utan det är ju också makt. Makt som överförs från demokratin till enskilda kapitalister som beslutar om våra liv. Och insynen i de privata verksamheterna är minimal. Det kan vi inte acceptera. För det här är våra pengar man spelar bort och sätter i skatteparadis. Och därför säger vi att välfärden är vår. Så jag vill välkomna Marianne Eriksson från Tandpatrullen. Ska jag ta ner den här? Ja, varsågod. Det är vi som var med och kämpade för en bra och utbyggd barnomsorg. Som krävde fri abort. Som är i facket och slogs för högre löner och mera inflytande på arbetsplatsen. Som inte sällan var inom vård, skola och omsorg. Det är vi som lovades att de 15 bästa åren av vårt yrkesliv skulle vara pensionslönegrundande. Vi är de som blev snubbade på det. Det är vi som vet att det är omöjligt att leva hyfsat på 11 800 kronor inklusive bostadstillägg och före skatt de 20, kanske 30 sista åren i våra liv. Vi är en del av de 2 miljoner pensionärer i Sverige. 26% av dem som ska gå till val i år. Vi är några av de 300 000 människor som idag är fattigpensionärer i Sverige. Vi är Tantpatrullen. Vi bildades för 4 år sedan inför det val som skedde då. Därför att vi var så oerhört irriterade på att inga politiska partier pratade på allvar om dagens pensionssystem. Vi bildades för att vara en påtryckargrupp och upplysa både allmänheten och våra politiker om hur det är att vara pensionär i dagens Sverige. Vi lyckades inte förra valet. Och vi verkar inte lyckas i år heller. Men vi ger inte upp. Vi kräver att riksdagens pensionsgrupp, ni vet den här lilla slutna gruppen som nu har suttit i åratal och vårdat pensionsöverenskommelsen. Vi kräver att den upplöses och att de politiska partierna faktiskt börjar prata inom sig och med medborgarna om hur ett nytt och rättvist pensionssystem ska se ut. Vi är som pensionärer lika beroende av en väl fungerande gemensam välfärd som de flesta andra medborgare här i Sverige. Vi har inte gett upp hoppet om att det är möjligt att ha en sån. Snart genomför vi vår 100:e demonstration på Mynttorget. Det är vi som är Tandpatrullen. Tack.